Pernilla Wahlgrens nya avslöjande inför barnbarnets födsel. Pernilla Wahlgren är mitt uppe i en hektisk jobbsommar. Snart går hon in i en ny roll som hon tidigare inte upplevt. Snart blir allsångsledaren farmor för första gången. Pernilla Wahlgren, 55, har sedan starten på den här sommaren ett nytt jobb. Från och med i år så leder hon Allsång på Skansen från Solidens scen varje tisdag. Det är inte den enda nya rollen som Pernilla kommer införskaffa sig den här sommaren. Snart väntar den nya rollen som farmor för Pernilla, när hennes äldsta son Oliver Ingrosso, 33, blir pappa tillsammans med sin flickvän Zoe Faye Brown, 29, för första gången. När beskedet kom att paret väntade barn var Pernilla överlycklig. Något hon då skrev om på Instagram. Tänk att min förstfödda, min älskade Oliver Ingrosso ska bli pappa, och att jag ska få bli en och en av farmor. Känns som igår, fast ändå inte, när Olli var min lilla bebis, och den otroliga lyckan jag kände när han kom till världen jag fick bli mamma för första gången, skrev Pernilla. Pernilla Wahlgren om att bli farmor. I en ny intervju med Expressen berättar Pernilla om känslorna för att bli farmor och hur det känns att inom kort få axla en helt ny roll i livet. Jag kommer inte bli en sån farmor som säger åt dem hur de ska uppfostra barnet, för så här gjorde man på min tid. Även om Pernilla inte kommer berätta hur sonen och hans flickvän ska uppfostra barnet, så vill hon självklart vara en så stor del av den nya familjens liv som möjligt. Helst redan från start. Jag kommer gärna till BB om de vill. Men om de inte vill det så kommer jag att hålla mig undan. Så jag kommer liksom inte vara den där påflugna, säger hon och berättar vidare om hur mycket hon ser fram emot att träffa sitt första barnbarn. Pernilla Wahlgrens avslöjande, då kommer bebisen. Att få ett barnbarn är något hon givetvis ser fram emot och berättar om den stora längtan efter att få gosa med den lilla pojken. Men när väntas då familjens nytillskott att födas? Zoe och Oliver har varit hemlighetsfulla sedan start och Pernilla vill av förståeliga skäl ej avslöja exakt när beräknat förlossningsdatum är. Men hon kan ändå avslöja att det inte är många veckor kvar. Jag blir farmor i slutet av sommaren.